Vi har Gattas Kortas här. Han har just klarat sig in i pengarna och tyvärr åkte han ut. Men han är väldigt, väldigt glad. Grattis! Ja, tack så bra. Jag är nöjd med tanke på förutsättningarna de var idag faktiskt. Jag kan inte klaga. Igår så var man helt nere efter att ha tappat en stor pot när jag fick se till tre upp på törn och han flushade och jag fick betala av han på river. Var shortstack hade typ 13 BB när jag kom in idag och så fick jag folda mig in i pengarna. Så klarade precis liksom och sen dubbla upp en gång men sen sprang jag in med STO mot dam och fick inte dra ut. Men ja, har man suttit där i 3 dagar så vill man verkligen casha. Så var helt nere igår men nu när man cashat så faktiskt jättenöjd över första VS Open så jag klagar inte. Det känns riktigt bra, det förstår jag. Ditt första VS Open och ditt första main event. Berätta lite om dina erfarenheter från Vegas. Vad tycker du nu så här efteråt? Menar du pokermässigt då eller? Både och. Ja. Ja, pokermässigt så det börjar ju väldigt dåligt och sånt. Men jag måste säga att det är ett jävla bra värde här faktiskt som alla snackat om. Jag trodde inte, men det är mycket bra värde och det finns pengar att hämta liksom om man är duktig på poker. Vegas är helt fantastiskt och jag ska passa på att njuta nu de sista 3 dagarna jag är här. Ja. Det låter bra. Kommer du tillbaka nästa år? Vi får se, jag vet inte. Men vi får se helt enkelt. Jag har inte planerat så långt faktiskt. Det är sant. Jag vill också passa på att hälsa till alla där hemma för stödet och alltihopa och tacka. Det har varit jättebra, jag har verkligen känt det och ja, tack så jättemycket till alla vänner och bekant. Det tycker jag låter bra som avslutning och vi tackar Gattas för intervjun och vi önskar dig en trevlig avslutning på Vegas-vistelsen. Ja, tack ska du ha och tack för i år. Tack.